Hej och välkomna till säsongsuppsnacket 2020. Det är ju en lite speciell säsong i år. Det är ju corona och vi kommer inte så nära er supportrar på det sättet som vi kanske skulle vilja. Det kommer ju spelas matcher utan publik. Så vi tänker att vi bjuder på en liten inside KIF här för er. Jag heter Fredrik Stengarn, jag är ordförande i KIF Örebro och tydligen också någon form av programledare idag. Så att jag tänker att vi kör igång sändningen helt enkelt. Och jag vill börja med att tacka Örebrobostäder. Vi spelar in det här på ÖBO. ÖBO är våran huvudpartner sedan flera år. Faktiskt våran största partner. Och det känns jättekul att vi kan få vara här på ÖBOs huvudkontor i Örebro och spela in det här. ÖBO har också idag meddelat att de ger oss ett extra coronastöd på 400 000 kronor. Så att även det vill vi såklart skicka ett stort hjärta till. De gör jättestor skillnad, inte bara för KIF Örebro utan även för dam- och flickfotbollen i Örebro. Så stort tack till Örebrobostäder. Nu har vi babblat nog om en massa andra saker och vi ska kanske fokusera lite grann på det roliga. Så att jag tänker att vi tar in Stefan Ernsved, tränare, och Emma Östlund, spelare. Tja! Tjena! Välkomna till våran KIF-studio. Tackar. Ah, känns det inte proffsigt? Jo, lite faktiskt. Väldigt skulle jag säga. Det är bra också att ni har, det är bra. Jag gillar coronaavståndet här nu. Ja. Mycket bra. Det är helt underbart. Ha, hur mår ni? Bra, vi kommer ifrån träning. Precis. Så att mina stämband är lite sådär och Emmas ben är väl lite sådär antar jag. Så att det är bra. Som det ska vara. Håller du med? Match imorgon så man klarar man mår bra. Ja, just det. Matchmål. Vi kommer komma in lite grann på den faktiskt och prata sen. Men det är Linköping som vi ska möta. Det blir egentligen den första riktiga, på riktigt testen känns det ju som. Vi har ju mött Uppsala tidigare och vi mötte Rynninge här i Myra 7s cup med en mix av talanglag och F19. Men Linköping känns ju ändå som att det blir en på riktigt match. Känns det som en på riktigt match? Ja, det är klart det känns som en på riktigt match. Jag tycker även att matchen mot Uppsala var också en på riktigt match. Så att det är kul att få vara igång igen. Ja, är det kul? Det är jättekul. Det är det här du har längtat efter? Ja, det har varit en alldeles för lång försäsong nu så det är skönt att det drar igång. Ja, vi skulle ha varit igång i april så det har gått en hel del månader. En liten fråga. Är det lika kul när det är spöregnar? Jag skulle säga att jag faktiskt föredrar när det regnar. Ja, du gör det? Ja. Du tycker att det är härligare? Så jag tycker att det är jättebra. Men Emma, du är ju lite speciell för att jag har ju sett att när det är midvinter ute då tränar du shorts liksom. Ja, helst. Helst. Och jag vet att Mimmi Paulsson Febo är tvärtom. Ja. Hon vill typ jämt vara klädd som en eskimo liksom. Ja. Så ni har varsin dimension i det där. Ja, det har vi. Jag tycker ändå det är starkt. Kör du shorts eller kör du bara ben? Shorts eller klädda ben? Shorts eller klädda ben? Jag kör klädda ben i största möjliga utsträckning. Ja, det kanske också är bra så inte folk får en blekchock, eller? Ja. Ja, vi får väl se. Den här tränaren har ju faktiskt ett hus i Spanien så han kanske kan dra på sig någon färg när coronapandemin sen är över för att börja sig igen. Men du Stefan, du såg inte så mycket muntrar ut faktiskt igår. Nej, du ser ju skillnaden på mig och min kära kollega är ju att jag har klädda ben och han står ju spöregn i shorts. Så att, ja. Ja, precis. Martin, Martin sitter där borta utanför bild. Martin, du kör lite mera Emma-style helt enkelt. Lite tuffare. Lite tuffare, ja, svarade han. Vi ska också säga tack till Retouch Reality, Daniel Lubner som är fotograf. Och vi har även andra bilder av Rasmus Olsson. Det är fantastiskt kul att vi får använda era bilder till det här. Nog om det här tramset som jag håller på med här. Stefan, Emma, ni var ju med båda två här förra året. När vi blev årets nykomling, vi var tillbaka i damallsvenskan. Vi taggade in på en åttonde plats efter att alla omgångarna var spelade. Reflektioner från förra årets säsong, vad säger ni? Låt Emma börja. Ja, jag var ju inte så delaktig i första perioden av säsongen. Men jag skulle säga att alla i laget och även tränare bidrog så att det blev så bra som det blev. Var det liksom, för du var ju även med 2018 och tog oss upp. Du är ju egentligen en KIF-veteran får man ändå lov att säga. Du har varit med nästan längst av alla i laget. Ja, det har blivit några år nu. Ja. Det går fort. Du är en sån här inventarie som man brukar säga. Du kommer vara i den här klubben i hela ditt liv. Ja, precis. Hoppas vi. 20 år gammal. Exakt, det ska man faktiskt också säga. Dessutom
så är det lite kul. Jag såg att Sportbladet hade rankat talanger i Damallsvenskan och du landade på plats nummer 3. Hur känns det? Jättekul. Det är ju såklart speciellt, för vi har ju inte spelat så mycket matcher. Så man vet ju inte hur bra koll de har heller, men det är såklart jättekul. Känns det okej med de där förväntningarna? Lite både och, skulle jag säga. Mm. Jag tycker inte om att ha så mycket förväntningar. Men det är jättekul att det framförs och att det visas upp. Ja, för jag tänker det att jag menar, 2018 var du med och framförallt då 2019 kom du ju tillbaka sen in i spel. Du nämnde ju det här med att du stod på sidan om i början. Hur viktig är den där rollen när man inte själv får spela? Vad gör man då? Hur tog du dig an säsongen från sidan så att säga? Vad tycker du är viktigt som spelare från sidan att göra då? Ja, alltså det är ju otroligt svårt och tufft, för man vill ju bara spela och vara med på planen. Men sen så märker man de som är vid sidan av när man själv spelar. Och de håller på och peppar och visar att det går bra. Och det ger otroligt mycket både på och utanför planen att de är där och stöttar hela tiden. Mm. Så det ger otroligt mycket. Bidrar det till den här goda lagstämningen? KIF var ju nästan lite kända förra året för att ha en väldigt god stämning i laget och positiva, liksom, positiva tongångar. Smittar det av sig även när man, inte, även när man själv liksom inte får med ute på plan och prestera? Det är nästan omöjligt att vara sur då, eller ja, när det är så bra stämning? Verkligen. Jag kände ju att jag vill gärna vara nere på arenan så mycket som möjligt, för att jag fick så mycket energi och alla var väldigt peppande och så. Det är absolut viktigt. Stefan, vad säger du om förra säsongen då? Årets nykomling? Nej, men jag säger som jag tror att jag har sagt förut. Mycket grundas i det vi gjorde 2018. När vi var ner och vände i Elitettan. Vi fick ju behålla halva truppen ifrån det lag som åkte ur, Damallsvenskan. Och det var den yngre delen. De fick ovärderlig matchning i Elitettan, stort förtroende och byggde vidare på det. In med lite nya spelare då till 2019 som skulle hjälpa till att lyfta de här unga egna talangerna. Blev ett lyckat koncept måste jag säga. Vi spelade ett kompakt försvarsspel, fokuserade mycket på vårt kontringsspel. Och gjorde det väldigt, väldigt, väldigt bra våren, nästan hela sommaren. Sen stötte vi på lite patrull. Vi var ju i toppen, ska man ju säga. Vi var ju med där uppe och slog, så vi var ju topp 2 nästan. Ja, 3 skulle jag säga. 3 kanske efter, det mitt, efter, jag sex, efter 16 omgångar. Ja. Djurgården borta. Vinner vi väl med 4-1, tror jag. Ja. Det var en ganska häftig match, kan jag säga. Jag var ju där och tittade. Ja. Det var ju otroligt häftigt. Ja, Djurgården hemma och Djurgården borta. Två riktigt bra matcher. Även Piteå borta. Fantastiska insatser av tjejerna. Så att det är en säsong som vi kommer ta med oss. Extremt rolig. Sen som jag sa så stötte vi på lite patrull. Fick ju stryk 4 matcher på raken, tror jag, med 0-1. Men reste oss ju ur den svackan och åkte ner till Kungsbacka, vann med 5-1, tror jag. Så att, nej, jättebra säsong. Och vi kan bygga vidare på i år. Över förväntan kanske? Eller? Eller motsvarande? Alltså, utifrån hur vi jobbar så skulle jag säga att det var vad vi hade förväntat oss så. Sen är det klart att vi överpresterar i några matcher och kanske underpresterar i några, men sett över hela säsongen så tar 30 poäng var väl helt okej. Ja, vi klarade ju klubbens målsättning som var att hänga kvar helt enkelt, så att vi får spela Allsvenskan i år igen också. Jag nämnde ju att Emma är med på den här listan över talanger, och du nämnde också att konceptet inför 2019 var ju unga, hungriga spelare, talangfulla spelare, någonting som vi faktiskt bygger vidare på. Har det där blivit nya KIF? Ja eller nej. Nej, utan vi har ju liksom en målsättning att vi vill vara en klubb där man vill framåt, där man vill utvecklas,
där man har vilja att, att vinna matcher. Och då värvar vi spelare och lyfter upp spelare från våra egna led. Eller lyfter upp spelare som Emilia Pelgander från Örebro-distriktet som har den typen av karaktärer där man vill framåt. Man vill utvecklas, man vill vinna fotbollsmatcher. Det är det vi tittar på när vi bygger den här truppen. Vad säger du, Emma, du som ändå är spelare i KIF? Är KIF en sån klubb som Stefan beskriver här för spelare som vill framåt, uppåt? Ja, det skulle jag absolut säga. Jag med egen erfarenhet vet ju att jag fick mycket tillit och då 2018 i litet an. Och det gav mig otroligt mycket erfarenhet. Så det är väldigt, man är väldigt tacksam som ung att få den möjligheten. Ja, du har ju även fått, tänker du även uttagen i ungdomslandslagstrupper och sådär. Hur kändes det då? Liksom, hur känns det att dra på sig den där gulblåa tröjan och representera landet? Det är ju alltid speciellt och man är ju alltid liksom tacksam att man får representera Sverige. Så det är otroligt kul varje gång. Ja, jag tänker det är också kul att vara i en klubb kanske där det är flera, för vi har ju faktiskt flera spelare som får göra just det här. Och förra året vi hade ju faktiskt en spelare som vi lyfte upp från elitettan in i KIF, Emma Kullberg, som sen nådde A-landslaget. Det är ju ganska häftigt. Bara kort, Stefan, är det någonting som du vill se hända i år igen? Absolut. Vi har ett antal av våra spelare som skulle kunna göra samma resa som Emma gjorde förra året. Och det visar ju också att man inte ska sluta tro på sin dröm. Det är många som kämpar hårt och ligger i och kör. Man är talang, begreppet talang, när man är ung. Men sen steget från ungdomsfotboll in i seniorfotboll är inte alltid lätt. Mm. Det kan ta några år, man behöver vara med och jobba hårt i några år innan man tar klivet. Det är många som slutar där och inte riktigt orkar kämpa. Emma är ju ett ypperligt bevis på att drömmen lever. Hon är 27 år när hon gör sin A-landslagsdebut. Och har ju inte tillhört något landslag på 7 år eller något liknande. Mm. Så att sluta aldrig tro på din dröm. Jobba hårt. Det finns massor med vägar fram. Mm. Kul för Emma Kullberg får vi verkligen säga. Ja, definitivt. Men på tal om det där som du pratar om lite grann. Jag tänkte vi ska prata vidare om bland annat de bitarna utifrån transperspektivet. Vi tackar dig, Emma, just nu. Du får komma tillbaka om en liten stund. Yes. Så ber vi Martin Skogman komma in. Tja, Martin. Hej. Byter plats. Byter plats. Stefan är livrädd för mikrofonen här. Att någonting som han säger ska höras. Så det kanske är bra om ni byter plats. Jag tänker, Martin, på tal om det vi har pratat om nu, talanger, klädda ben och shorts bland annat, talanger och KIF som lag. Du är ju inte helt ny för KIF Örebro. Du har ju varit i KIF Örebro tidigare, så du är ju typ KIF Örebro. Men förra året var ju du i Eskilstuna och såg KIF Örebro utifrån. Vad är din bild, eller vad var din bild av klubben från sidan förra året? Vi pratade mycket om talanger, unga spelare. Emma Kullberg gjorde liksom raketkarriär. Hur såg du på det här utifrån? Det kan vara kul för våra supportrar. Ja, det är ju svårt att prata om 100% eftersom jag ändå hade, jag kände ju Stefan och jag jobbat ihop innan och jag visste liksom vägen fram och hade lite koll liksom på hela vägen. Men det är klart att nyförvärven och sådär, det är klart att Emma Kullberg var ju väldigt bra. Täckte ju upp väldigt mycket. Vi försökte ju komma in bakom backlinjen till exempel, och där var ju hon rätt mycket och täckte upp. Så vi hade ju lite problem i Eskilstuna med Örebro just i, inte bara hennes fall såklart, men hon bidrog ju till problemen vi hade, helt klart. Mm. Jag tänker också just Eskilstuna-Örebro, det är ganska kul matcher. Det är ju faktiskt lite derbykänsla att mötas, det får man lov att säga. Och vi har ju mött dem ett par gånger nu på försäsongen. Vi har dem ju premiären. Hur går era tankar inför att det är just Eskilstuna vi ska möta i premiären? Känns det liksom som att det är vårat gäng att möta, eller? Är det en bra startmotståndare? Ja, jag tycker att det är rätt så skönt att vara
underdog eller vad man ska kalla det, att liksom de är favoriter och vi kan. Det är en skön premiär, man kan gå in med lite lugnare så och köra underifrån liksom. Och det tror jag kommer passa oss rätt så bra också till en första match. Nu har vi mött dem två gånger i träningsmatch också, där vi har vunnit en match och de har vunnit en match. Mm. Så att, vi kan nog varandra hyfsat bra. Jag var ju där innan och vi har mött dem lite grann, så de har nog koll på oss också. Så att, Elin Rombing bland annat är ju där och kan säkert berätta lite grann också. Så att, vi har ju Kajsa Åkerberg år som lånar in från Eskilstuna. Mm. Så att vi kan nog varandra rätt så bra, lagen och tränarna och hela allt det. Så att det blir tajt, utan då handlar det nog om att kanske man kan hitta någon liten överraskning sådär, och fundera på. Men annars så handlar det nog om att klara av att prestera i en premiär, framförallt då med nervositet och allt sånt där som hör till när det väl kör igång nu. Mm. Kul för att du har dig tillbaka, Martin, det får jag väl lov att säga. Tack. Det känns jättebra. Hur känner du att kampera ihop med honom här? Ni ska ju leda A-laget tillsammans i år. Hur är Stefan Ernsved? Han är, nu visste jag ju lite om det redan innan eftersom vi kände varandra, så att det var tryggt. Sen han är relativt lugn oftast. Sen har han ju en sida när han blir lite irriterad, att det blir rätt snabbt svart eller vitt då. Mm. Så att då får man låta han hålla på en stund och sen väntar man en liten stund, eller så får man ta det dagen efter. Blir du lite balans här då eller? Det vet jag inte, jag kan väl också brusa upp, men är väl kanske lite lugnare ändå, tror jag nog, ska jag säga. Vad ser du ut, Ivan? Skriver du under på Martins inlägg här? Ja, jag tycker han är snäll i sin beskrivning. Jag tycker att vårt samarbete fungerar mycket, mycket, mycket bra. Mm. Det är roligt att gå till jobbet, om man säger så. Mm. Det är skoj. Jag tänker att det där är ju synviktigt, att det är kul, och det är ju som stämningen i klubben har ju faktiskt varit väldigt bra både förra året, och det är kul att den fortsätter även i år, och att det klickar mellan er två. Men jag är ändå fortfarande lite nyfiken på hur skulle du beskriva Martin, om du får samma grej. Martin är väldigt duktig analytisk, han är bra pedagogiskt ute på plan. Och precis som Martin beskriver så är han ju lite lugnare som person än vad jag är. Vilket gör att vi som team kompletterar varandra ganska bra. Martin, om jag ska vara riktigt ärlig, Martin gör mig bättre. Martin gör mig bättre. Ja, det är bra. Vi ska vara riktigt ärliga. Det tror jag supportrarna vill höra. Nej, men det är ju så. Det är ju med spelarna också. Vi måste göra varandra bättre. Så att, vi gör varandra bättre. Vi försöker göra spelarna bättre. De ska göra varandra bättre. De gör oss bättre också. Sen är det ju så att vi är ju överlag lite för snälla emellanåt. Så är det. Men sen har vi ju en annan sida som händer emellanåt. Men det är ju någonting som vi pratar om liksom kravställande och sådär, som vi kan bli lite bättre kanske. Mm, vad bra. Men vi är mitt i helt sjukt. Vi är ju fortfarande mitt i försäsong. Det fattar man ju inte. Det ska ju vara avslutat för länge sedan. Vi skulle ha kommit igång i april. Det gjorde vi inte. Jag tror anledningen vet alla om. Men fotbollen fick komma igång igen 14 juni. Damallsvenskan valde att lägga sin start till 27-28. Det gör att det finns två veckor här nu som vi får möjlighet att tune in laget. Vi har redan hunnit med att möta Uppsala. Vi kommer möta Linköping imorgon. Och vi har också faktiskt en Myresjus Cup i en mixmatch mellan A-lag och talanglag, så har vi mött Rynninge. Resultaten ser vi här. Oavgjort mot Uppsala och 3-5 seger mot Rynninge i Myresjus Cup. Rynninge är i division 2, om inte jag har helt fel. Reflektioner kring de här resultaten och läget i laget liksom. Ta Uppsala du, Martin. Ja, Uppsala-matchen, jag och Stefan, vi hade en jättebra känsla. Vi tycker liksom att träningarna och liksom det här ser hur bra ut som helst. Och vi tänkte att försvarsspelet nu är jobbat, och vi kände att det sitter, och vi har en jättebra känsla. Mm. Och sen går det en kvart och vi bara tittar, vad är det här för någonting? Vi fick inte ordning på det riktigt, och vi tänkte att nej, det här var inte den känslan vi hade. Sen, det kan ju ha varit så att det var delvis en annorlunda plan att spela på Petersberg. Just det. Kan också vara lite där, vi har inte spelat match på länge, hur kommer det här bli och lite sådär. Så att det dröjde väl
liksom till de gjorde 1-0 om det var 18-19 minuten där. Och sen skönt att vi gjorde 1-1 direkt på avspark, liksom tog fram bollen och gjorde mål. Heidi Kollanen ska man ju säga, som gjorde mål, jag tror hon gjorde mål med rumpan faktiskt. Ja, ett inspel från Kalli där och Heidi glidtacklar och den touchar väl på något sätt och så glider den in. Men alla mål sätt räknas. Ja, det räknas, absolut. Och framförallt för Heidi tror jag. Det skönt för många målskyttar. Nej, exakt, det behöver hon. Men sen är ju våran match, sen tycker vi, då skönt att det blev mål och vi gör mål direkt och så släppte det lite grann och då tycker jag att vi tar över matchen och gör en bra prestation. Sen behöver vi ju liksom se till att vi gör fler mål i en sån match. För att men vi hade ju en hel del, alltså spelet var ju vårat efter att det här 1-1 målet kom och andra halvlek var väl, nu får ni rätt med vad fel, det är ni som är experterna, men det känns som att då var det vår match. Vi skulle ju bara ha dunkat in i alla fall ett till mål, kanske två faktiskt. Ja, Sara Lilja hade ett skott i ribban. Ja, en i stolpen har vi och så något läge till såklart. Så att, men där behöver vi ju bli, det är ju där vi har jobbat lite på det och det har varit emellanåt ett litet problem på träningar och på matcher också. Så det vässa målskyttet, det är det exakt. Vi måste göra helt enkelt. Men det var lite kul. Kelly har ju faktiskt tagit sig, Kelly Ferguson som kommer hit från USA, Washington Spirits, som var skadad de kom, har under den här corona-uppehållet faktiskt tagits tillbaka och gjorde en ganska spännande insats tyckte jag i matchen. Mm. Vad kommenterar vi kring amerikanskan? Hon är ju bra en mot en och utmana och liksom nu när vi lyckas sätta henne i rätt läge där hon kunde utmana sin back och ta sig förbi så gör hon ju det på ett jättebra sätt och ja, hon gör ju nazist i målet och sen har hon ju ett par lägen till där hon skjuter eller passar och så. Så att, det var ett steg i rätt riktning. Hon har ju två inhopp tidigare men då var hon ju halvskadad och inte gick riktigt för full. Så att det här var kul att se. Det blir spännande för supportarna att följa Kalle i år, tror jag. Men bara kort, resultatet där tycker du kanske inte riktigt spelade matchbilden som helhet. Vi borde ha vunnit. Ja, det är helt klart våran åsikt. Vad bra, det var exakt det som jag också tyckte. Stefan, vill du prata lite grann kring Rynningematchen då i Myre 7 Cup? Det var en mixmatch som leddes av Micke och Sandras i F19-laget. Vi hade med x antal A-lagsspelare. Bland annat en av dem som vi nämnde här nu, Sara Lilja, som hade skott i ribban i den matchen. Men i den här matchen gjorde hon ju faktiskt mål. Reflektioner i matchen, mål, där skedde ju lite mer mål framåt. Ja, vi hade väl båda våra målvakter. Ann-Sofie är skadad. Så vi har ju tre målvakter, Ann-Sofie, Mimmi och Moa. Så att i Rynningematchen så delade Mimmi och Moa på matchen. Och sen hade vi med alla de fem som startade på bänken dagen innan mot Uppsala. Startade den här matchen och så kompletterat med F19-spelare då. Och Rynninge får ju tre straffar utifrån att det skiljer tre divisioner. Och börjar med att slå dem då. Mimmi räddar den ena, så när matchen startar och ska sparka igång så står det 2-0 till Rynninge. Sen spelar Sara Lilja bara 45 minuter, hon spelar första halvlek, gör två mål. Hon har blivit duktig på att veta när hon ska gå i djupled och blivit bättre på att stanna upp och jobba med det felvända spelet. Gör en bra första halvlek. Kompletteras ju då med sin kusin Ida som spelar i F19-laget. Som gör också två mål. Också gör två mål i matchen. Så bra prestationer från de tjejerna. Och Emilia ska vi väl säga då, om vi nu har sagt de andra målskyttarna så gjorde ju Emilia. Ja, Emilia på bild här. Avslutar ju med att göra ett nickmål till 5-3 då. Så att matchen blir 5-1 till Kifelbro. Och jag tycker ändå att utifrån att vi spelar på gräs, det är en skillnad att spela på gräs mot konstgräs. Bollen rullar ju betydligt mycket saktare på Granjärvallen som vi spelar på än vad vi är vana vid, både med vårt F19 och A-lag på Bernarena. Så att utifrån de förutsättningarna så tycker jag att tjejerna gör en jättebra match och vinner matchen med 5-1, om man ser så. Bra. Den har inte spelats än, men förmodligen kommer den att spelas när det här programmet läggs ut. Linköping ska vi möta. Gav det svar eller frågetecken inför Linköpingsmötet, de här två mötena? Känner vi oss redo för Linköpings genrepet kan man säga? Det är ju sista genrepet innan säsongen drar igång sen 2007.
Ja, jag tycker att vi är redo. Jag hoppas att den känslan man hade mot Uppsala, att vi har samma känsla i morgon och att spelarna, den här, var det nu nervositet eller vad det kan ha varit, att den är borta också, så att vi redan från start startar bra. Sen är ju Linköping ett väldigt bra lag och är ju duktiga på att hålla i bollen och spela anfallsspel, så att det blir en tuff match för oss ändå att stå emot. Men sen ska vi utnyttja det vi är bra på också. Mm. Så de kommer få problem med oss också. Men det blir en annan typ av match än mot Uppsala, tror vi. Ja. Håller du med? Ja, absolut. Vad kul om du hade sagt så här, nej, jag håller inte alls med. Jag tycker det är helt annorlunda. Utifrån att vi typ sitter ihop så är det svårt att säga det. Men om man tittar tillbaka på förra året, Martin pratade lite om underdog mot Eskilstuna, så hade man ju verkligen underdog-känslan när man gick in mot Linköping. Nu kommer jag att kliva på den där bussen imorgon, Lindbergs buss, med en känsla av att det här tar vi. Vi går in för att vinna den här fighten. Gött! Det känns ju jättebra, måste jag säga. Och om man nu tar vidare den känslan, hur kommer det gå i damallsvenskan i år då? Hur går det för KIF? Stefan pratar ju hela tiden om att vi inte ska titta för mycket på tabellen och sånt, utan prestationerna. Och vi vet ju att prestationerna kommer vara bra. Sen gäller det ju bara att våra prestationer är bättre än motståndarnas hela tiden. De kan ju också göra en bra prestation. Så att, vi behöver ha en hög lägstanivå och vi behöver springa mycket. Vi behöver spela smart. Mm. Och då kommer resultaten komma in också. Och då kommer vi vara nöjda med den tabellplaceringen vi får i slutändan också. Ja, precis. Klubbens målsättning är ju precis som förra året att hänga kvar. Det är det som är vår målsättning. Och sportsligt vet jag att ni säger att ni tar en match i taget, helt enkelt. Om vi ändå tittar på de andra motståndarna här, alltså det är ju ganska bra lag och serien känns ju ganska jämn ändå, förutom topptoppen. Är det Göteborg och Rosengård som gör upp om guldet, tror ni? Alltså nu är det ju så här att det är ett transferfönster som man inte riktigt vet. Nu är det ju några som har värvat redan här, Linköping och Göteborg och Rosengård har ju värvat redan. Så att vi vet ju inte vad som händer, men innan de här transferna, nu övergångarna har gjorts, så var ju Rosengård rätt så klara favoriter skulle jag tycka, med Göteborgs tapp här på slutet med skada och graviditet. Vad händer? Vilka nya spelare kommer in i lagen? Det avgör väl, men i Göteborg och Rosengård är det svårt att gå ifrån som favoriterna, säkert i vilket fall som helst, men det är inte säkert att Rosengård är så klara favoriter som jag kände för en vecka sedan eller två. Och det låter som på Stefan nu när vi åker till Linköping med en glad känsla att kunna slå Linköping, då gissar jag att vi har ju precis samma inställning mot Göteborg och mot Rosengård. Ja, det har man ju alltid inför matcherna. Sen ska man hårdra det, så över en hel tabell på 22 omgångar så ska ju mycket till att med det ekonomiska och allting att de kanske har större chans att komma före. Men den enskilda matchen har man ju alltid chans att vinna, och man kommer ju alltid tro att man kommer vinna den matchen. Och det blir ett tufft spelschema. Det är ju många matcher som ska avgöras nu på en ganska komprimerad period mot vad vi hade tänkt. Stefan, vad är taktiken i år från KIF? Vad har vi för taktik? Hur ska vi spela? Hur ska vi ta oss an den här serien? Vi ska vidareutveckla det vi har gjort de 2018 när Martin var med. 2019, förra året i första året då i damallsvenskan, tillbaks igen. Det vi har gjort under det året, vi har ju lärt oss vad vi är bra på, vad våra svagheter är. Det gäller ju precis som Martin säger att hitta en hög lägsta nivå. Få upp de här sakerna som i rätt nivå som vi har haft problem med. Mm. Och sen handlar det om att förädla det vi är bra på. Mm. Vad är vi så bra att på? Vi kommer att fortsätta att bygga på vår spelidé. Och vad är våra styrkor? Är vi riktigt bra på? Våra styrkor är att vi jobbar hårt. Vi är duktiga på att ta tillvara på att förstå när vi ställer om till kontring, när vi har vunnit bollen. Vi är relativt duktiga på att spela första bollen framåt. Få med oss de sex spelare som ska gå med i kontring, löpvilliga. Samma sätt så
tycker att under säsongen nu, den här långa, långa försäsongen, att vi har blivit bättre och bättre och bättre på att även bli duktiga på den defensiva omställningen. Att få in 11 spelare på rätt sida bollen så fort som möjligt. Så att, nej, det här kommer bli bra. Det kommer bli bra. Mm. Ja, men vad bra. Då känns det som att ni två i alla fall helt överens om att det kommer bli bra. Och ni verkar ju vara, som du sa Stefan, en person. Det kanske inte, ni kanske inte är två, ni kanske bara är en person egentligen. Till slut är det så. Till slut är det så. Vi får väl se om det blir så när säsongen är slut. Jag tackar er. Tack, tack. Då ska vi ta in två stycken spelare helt enkelt. Natalie Hoff Persson och Emma Östlund, välkomna in. Ni är så försiktiga, ni liksom smyger fram här. Välkomna. Tack så mycket. Det är bra också för förvirringen nu. Nu kan folk bara tänka sig, vänta nu, här är Nathalie till vänster och Nathalie till höger, och här blir det tvärtom. Så det blir lite sinnesförvirrat. Men det får folk stå ut med. Hur känns det? Det känns bra, ja, tycker jag. Rent sådär, spontant. Ja, har ni längtat till säsongspremiären? Ja, det är en dum fråga. Ja, men gud det. Det har varit jobbigt faktiskt. Mm. På riktigt, har det varit jobbigt? Ja. Mm. Ja, men jag tycker det i alla fall. Ja, jag tycker också det. Och nu är den här snart. Nu är den här. Det är jätteskönt. Hur har det gått att ställa om? Alltså, jag menar, vi hade ju ändå sikte på start i början av april. Sen var det 31 maj. Och sen visste ingen riktigt. Och nu blev det 27 juni. Och nu blir det 27 juni mot Eskilstuna. Hur är känslorna inför det? Liksom? Är vi redo? Ja, alltså man har ju alltid gått och hoppats på att snart så kanske det drar igång. Och nej, och sen snart så kanske det drar igång. Så jag tycker man har alltid liksom känt sig redo. Så man har ju bara gått och väntat på ett klartecken, känner jag i alla fall. Ja. Men nu, man har ju längtat så mycket, så nu spelar man ju också på att, ja, med glädjen att få spela igen. Mm. Jättekul. Jag tänker att det kanske blir en speciell säsong i år. Det är ju många matcher som ska avverkas på en ganska kort tid, som vi var inne på. Hur är ni oroliga för det här? Eller bara gå in med exakt samma mindset som annars? Nej, alltså jag tänker att det kommer ju bli många matcher, såklart. Sen är det jättebra att vi har förmån att vi kan byta 5 spelare. Det kommer ju minska skaderisken. Mm. Och sen så får man bara se till att ta hand om kroppen och ta hand om varandra. Mm. Så att man verkligen kan ge allt. Ja, för jag tänker det att det här med att vi nu får 2 veckors förberedelsetid innan vi hoppar in i tävlingar. Om man jämför med Herrallsvenskan, Elitettan och Superettan som drog igång 14 juni direkt, bra rakt in i matchspel. Är det att föredra så här som vi nu gör i Damallsvenskan, att ha 2 veckors omställning och lite träningsmatcher? Ja, eller hade ni väl bara hoppat så rakt in i det 14 redan? Nej, jag tyckte det var rätt skönt att få spela lite innan. Mm. Alltså, rent personligen kände jag mot Uppsala nu att det var lite så här, okej, det var skönt att få den första matchen. Mm. Ja. Det är kul att du nämner det. Den här, ja, att vi har en bild på Uppsala, ja, här. Vi ska också tacka Retouch Reality igen för fotorna som vi får använda. De är ju fantastiskt fina foton, får man lov att säga. Vi är ju väldigt bortskämda av både Rasmus Olsson och Daniel Luner, ja, som verkar under den namnet. Med de här fotorna. Det kändes bra mot Uppsala. Personligen bara kändes det väl inte jättebra. Nej. Men det var skönt att spela. Jag tror att det var viktigt. Ja, men bara få den första matchen ur sig. Och Sen typ skönt att det kanske inte gick helt felfritt heller. Utan att man ändå nu kan vi ta med oss första halvlek och andra halvlek och se skillnader och vad vi gjorde bra och mindre bra. Mm. Ja, Martin sa ju att de första kvarten var ingen bra. Ja, nej. Det var skakigt. Lite nerver och lite skakigt och så. Men vi redde ut det sen. Alltså resterande minuterna efter att Heid gjorde 1-1 så kändes det som att vi fick ordning på grejerna. Och det kändes ju som att det kanske var lite den där första matchen på väldigt länge. Och jag tänker att Uppsala som nykomlingar ganska taggade förmodligen att möta oss och visa vad de går för. Såklart. Ja. Alltså det blev ju mycket bättre. Det var ju ändå en bra match, tycker jag. Mm. Sen, jag tror det var skönt för alla att få spela. Bara rent generellt. Jag tänker att om man har gått och längtat så mycket, och jag menar, nu har ju ni fått en extremt lång försäsong och nu är det väl tur att vi har så god stämning i truppen, att det är liksom bra stämning. För annars är det kanske en frustration som kan byggas upp.
Hur har ni liksom hanterat det som lag? Vad har ni i truppen gjort för att hålla igång tillsammans och för att liksom ha fokus på det här och snart på premiären mot Eskilstuna? Jag vill inte. Nej, men alltså, vi har ju kul ihop. Ja. Alltid, tycker jag. Alltså, ja. Det är god stämning när man kommer till omklädningsrummet. Det är liksom, vi kan skratta på plan, men samtidigt som vi är seriösa. Att det kan bli liksom, det är liksom, att man kan ha den här lite samma stämningen, ja. Men ändå veta att alla tar det på allvar, tror jag. Och att man typ kan bryta av lite. Att, för man är ju så seriös på planen oftast, att man ändå kan känna att utanför planen så är det liksom en lättare stämning. Mm. Och det är ju jättetack till Martin och Stefan också att de har ordnat aktiviteter och jag hörde på sidan av fotbollsgolf. Ja, fotbollsgolf och lite i Sörbybacken. Ja. Och jag hörde att, stämmer det verkligen att Sara Lilja vann det? Nej. Kan det verkligen stämma? Var det inte? Eller fotbollsgolf? Ja, det stämmer väl. Ja, jag tror det. Vi får väl hoppas på att hon inte fuskar i alla fall. Ja. Nej, men jag fattar. Och då tänker jag att det där är ju svinviktigt i en klubb att ha god stämning. Och jag menar, Nathalie, du är ju ny in i KIF. Du kom ju hit från LB07 som du spelade med förra året. Kämpade för överlevnad i botten av tabellen. Lyckades inte. Och sen så finns det en helt annan historia kring LB som är jätteledsam att se, men vi behöver inte gå in på den, utan det kan man faktiskt googla sig till. Men nu är du här, är det det KIF som, hur hamnar du här och är det det KIF du tänkte att det var nu när du väl är i KIF? Redan innan så hade jag ju tanken på Örebro som ett alternativ när vi åkte ut och sådär. Man måste ju börja tänka på framtiden även om det är svårt att åka ut och ja. Och sen var det väl lite det här med MFF eller den. Mm, just det. Om man skulle stanna, hur det blev, och, men annars så hade jag Örebro i tanken. Så, och det har varit lika bra som jag trodde att komma hit. För våra supporters som kanske inte riktigt, de känner ju oss till viss del, men de kanske inte ser det utifrån ett spelarperspektiv. Hur skulle du beskriva KIF som spelare utifrån och sen och komma hit? Fotbollsmässigt så är det ett lag som jobbar hårt, som men spelar bra ihop, som Stefan har pratat om, att man har kanske inte bästa budgeten, men att man väljer ut spelare som funkar tillsammans och att man tränar på att få ihop någonting tillsammans och sen utanför plan man ser ju att KIF trivs ihop, tycker jag, utifrån att och mycket så här, man kollar i Instagram och ja, men att man ser att spelarna har kul tillsammans. Så är det. Så det känns som att du kommer inte in och förstör den stämningen. Det känns som att du tar med en positiv stämning. Jag vågar inte säga något annat. Nej, just det. Ja, vi får väl se. Men om man tittar på det sportsliga, vad tycker du att du tar med dig in i KIF? Vad får KIF genom att du kommer hit i år? Oj. Gud. Nej, men jag det är en spelare som tycker om att ha mycket boll och vill ha bollen på fötter och driva boll. Och sen så har jag spelat rätt mycket matcher. Du har ju sjukt många damallsvenska matcher. 99. Så får, oj, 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 det är ju fantastiskt. 100 matcher snart. Ja. Det är ju det är nästan overkligt. Ja. Och hur gammal är du? 23. 23 år, 100 matcher. Hur många matcher har du, Emma? Ja, inte många. Jag vet faktiskt inte. Nej, det får vi nästan räkna sen. Kan du sen gå runt sen i klubben och bara vara mallig av dina 100 matcher? Exakt så. ja, men jag fattar. Du då, Emma, vad har KIF för dig? Vad är det du bidrar med in i KIF? Du är ju som jag var inne på innan, KIF-veteran liksom. Du har varit här i många år. Men vad är Emma Östlund 2020? Vad kan man förvänta sig? Oj, jag vet inte. Det känns ju i alla fall som att jag har fått ett stort ansvar tillsammans med mina backkollegor. Då vi är tre backar. Då det kräver mycket ansvar hos allihopa. Så det hoppas jag på att kunna bidra. Alltid liksom positiv och försöker hjälpa laget så gott det går. Hur tyckte du att det kändes i den här matchen då, mot Uppsala? Första kvarten var kanske inte
så bra. Men allt eftersom så kändes det mycket bättre. Och man stod ofta bak i, vid mittlinjen och bara väntade på att bollen skulle gå in i mål. Så det var lite frustration, men det var skönt att det var åt det hållet i alla fall. Mm. Ja, men vad skönt. Känns det som att ni är redo inför Linköping som vi ska möta imorgon faktiskt? Det tycker ja, jag. Tycker jag. Mm. Vad är det man ska passa sig för med Linköping då? Vad är det vi måste hålla utkik efter? Ja, de är ju tre där framme. Mm. Vilket kan bli, och vi är ju också tre där bak. Mm. Så det gäller ju att vi hjälper varandra med understöd och att man verkligen tar jobbet. Tar hon jobbet? Ja. Ja, vad skönt. Det får vi se till. Vad? Att göra. Ja, men det är bra, Nathalie, att du får lite press på dig så att du även tänker försvara, inte bara framåt. Ja. Så det inte bara blir att du fokuserar på att göra mål och grejer framåt. Nej. Men jag förstår, och jag kan tänka mig att nu är det liksom Linköping kvar, sen är det premiär mot Eskilstuna. Är det ett bra premiärmotstånd? Ja, det är det. Mm. Det skulle jag säga, det är ju derby så det är ju extra kul. Ja. Det känns som det är lite sån känsla i båda lagen. Mm. När man möter varandra, det är lite... Mm. Man vill ju inte förlora. Liksom. Nej. Hur känns det att spela inför tomma läktare? Känns det konstigt? Kommer det funka utan att ha någon som att applådera? Alltså jag har inte ens tänkt på det så mycket. Nej. Faktiskt. Man har inte, eller jag har i alla fall inte heller lagt så mycket fokus på det. Men det har varit så mycket annat. Ja. Mm. Alltså bara vi får spela så är jag nöjd. Då är ni lyckliga. Hörrni, en annan rolig grej faktiskt är ju att vi fick ett pris från UEFA Foundation for Children som är för vårt förebildsbyggande arbete. Alltså egentligen det jobbet som ni gör, att vara förebilder för unga fotbollstjejer. Många tjejer lägger av redan i 14-15 års åldern. Man fullföljer inte och man siktar inte vidare i fotbollen. Kanske för att man inte tror på sig själv eller för att man inte ser att man har förutsättningar. Ni är ju livslevande förebilder. Hur viktigt är det för er, eller hur viktigt skulle ni säga att det är för er som har gjort den här resan till ett damallsvenskt A-lag, att vara ute, ungefär som Heidi är här på bilden, och skriva autografer och träffa spelare ute i föreningar? Hur avgörande är det där för att vi ska få fler duktiga damfotbollsspelare i Sverige framöver? Så jag tror det är jätteviktigt. Alltså om jag pratar för mig själv när jag var ung. Alltså man hade förebilder och så, att det finns möjlighet att lyckas. Jag tänker att det blir bättre för varje år. Möjligheterna som finns för de fotbollsspelare. Och att man, när man kommer ut och pratar om det och svarar på frågor och ja, men bara visa att det går om man vill, tror jag. Mm, ja, senast idag så var ju jag, Heidi och Kelly på vår fotbollsskola. Mm. Eller träningsläger. Mm. Och träffade barnen och fick prata lite med dem, och de har ju väldigt mycket frågor och tycker att det är otroligt kul att vi är där. Så man märker verkligen på barnen att de uppskattar att, även fast vi bara var där nu en och en halv timme, så uppskattar de det väldigt mycket. Så det känns väldigt bra att man kan bidra också. Ganska häftigt ändå att kunna vara där en halvtimme och göra ganska stor skillnad och kanske få några tjejer att tänka, men det här är min grej, jag ska spela fotboll och liksom ta mig vidare. Ja, men det är ju hur grymt som helst. Så det är kul när vi som klubb också uppmärksammas. Och jag ska säga det, vi får ju 500 000 kronor som ska gå till fortsatt CSR-arbete med de här frågorna. Så att det känns fantastiskt kul för mig som ordförande också att ni spelare är på och tycker att det här är viktigt. Jag ska tacka er. Det har varit ett fantastiskt bra samtal. Först när jag babblar om det här. Och lycka till. Säsongspremiären kommer nu mot Eskilstuna. Jag hoppas att det blir 3 poäng. Det kommer ni se till, jag vet det. Och vi ska tacka även Stefan och Martin som har varit här i studion. Och innan jag avslutar så ska jag bara skicka med ett par heads up. Det ena är det här. Vi har faktiskt en webbshop som har lanserats. Så på keyfabro.se kan ni göra er redo för säsongen när ni sitter där hemma i soffan för att följa KIF. Så missa inte det. Och följa KIF, ja, men det gör ni här via Sportbladet Play. Då går ni in och så tecknar ni ett abonnemang och så får ni följa Emma, Natta, Stefan, Martin och de andra i jakten uppåt i tabellen. Jag vet att Stefan inte gillar när jag säger det, men någonting måste vi ändå sikta på uppåt. Så det gör ni via Sportbladet
play helt enkelt. Så får vi hoppas att vi snart får släppa in er på arenan igen så att vi får säga hej och komma tillbaka till det där vanliga igen. Med det så säger jag tack och hej, och jag gissar att ni längtar lika mycket som jag gör till säsongen börjar. Så att vi siktar på det. Tack!